Tjena, Fredrik, jakt.se. Idag är vi på skjutbanan och testar Lynx-bössorna. Den första modellen är Lynx Target. Ser ut så där. Väger 4,4 kilo. Gängad 18-1. Ställbart kinstöd i höjd. Och när man höjer höjden kan man även ställa den lite i sidled också, vilket jag tycker är väldigt bra. Skruvarna sitter där. Och på den där sidan. Säkringen har man valt att sätta på vänster sida. Det är lite annorlunda där. Men efter att ha skjutit en hel del med henne så måste jag säga att det är riktigt trevligt. För att svårt att göra fel. Och det kan inte kommas åt på något sätt heller. Så jag gillar säkringsplaceringen. Jag tycker det är bra. Slutryckspärren har de valt att sätta här framför trycket. Man drar den alltså neråt. Först trodde jag att man skulle gilla sig på den när man skjuter, men det gör man absolut inte. Man är inte ens i närheten av den. Och stora fördelen med den här är, tycker jag, att det kan absolut aldrig hända några olyckor med att man tappar slutstycke. Ställbart trycke. Man kan alltså ställa den längsledes också. Man kan även ställa vikten på trycket som ligger från 800 till 1200 gram ungefär. Där tar man lös magasinet. Man bryter den så. Inga konstigheter. Montage är precis samma som på Ticka. Det är alltså Ticka Rail. Så man kan använda Tickas ringar eller baser. Eller vad man nu vill använda. De har ju gjort såna här så kallade rails. Där man kan ha vapenrem, dubbelrem. Det finns ju även idag bipods som man kan ansluta. Och för dagen har jag monterat en Hawk Endurance 4-16. Lämpar sig väldigt bra. En riktigt trevlig, stabil bössa. Är egentligen gjord för bana, men jag testar den en hel del och den här kommer funka alldeles utmärkt för alla typer av vakjakt. Inga konstigheter alls. Riktigt fin.